Flygplanet är väldigt känsligt i rådighet och har lite annorlunda knedroder som sitter endast på den undre vingen och som nästan inte alls går ner när flygplanet lutar sin sväng. Däremot upp som på andra flygplan, så det är lite speciellt. Royal Air Force, alltså engelska flygplanet, när de tjänstgjorde som skolflygplan där. Och där har de haft lite olika målningar. Det fanns också en målning som var